Alla è beretta de fobie alla bon. E lui, io è bon. Mentre alla ben... Io te! O te ne stavi parlando a più fobie bon. A più bon. Scaviola so altri mi fanno dolore, perché scavi se un fo non durante. Mi fanno mettere in ne. Tar du den här korgen och följer med till marknaden, Dorothy? Thank you.
snöstorm. Det kanske är en cyklon. Och vi måste ner i källan. Fort, skynda er! Oh!
fel. Jag är ingen häxa och jag har inte dödat någon. Visst har jag inte. Inte du själv med ditt hus. Titta där, där häxan Östans magiska skor. Vilket är det enda som är kvar av henne. Nu där huset föll över henne. Nu kan hon inte skada någon. Och det är vi mycket glada för. Och vi tackar dig för det. Men vem är du? Jag är den stora häxan Nordan.
nu? Vill jag verkligen komma hem? Kan du hjälpa mig hem? Det blir inte lätt att ta sig härifrån. Österut finns bara sand och öken. Och västerut finns en mycket elak häxa. Häxan Västan. Men kanske den stora trollkarlen kan hjälpa er. Den stora trollkarlen? Var finns han? I Smaragdstaden. Smaragdstaden? Finns hans magiska hus. Magiska hus? Kan den stora trollkarlen hjälpa mig hem? Hur kommer jag dit? Till Smaragdstaden? Vägen är farlig. Och vad som helst kan hända. Men jag ska med en magisk kraft skydda dig. Det skulle liksom vara skönt att komma ner och röra lite på fötterna, va? Kan du inte det då? Lite svårt att fixa det helt själv. Så när jag blir lite ledsen, då försöker jag pigga upp mig med en liten sång. Vill du höra? Alltså jag försöker liksom... Okej, så här går det. Skräpan sång, trist vara upphängd på en stång. Hänga här i alla
vara upphängd på en stång. Hänga här hela dagen om, känna kalla regnet stänka. Jag kan ju försöka. Ja, försök. Jag vet inte riktigt hur, men tror du att du kan det? Snälla, försök. Oj. Tusen tack. Nu känns det genast mycket bättre. Oj. Fast jag är ju lite ranglig liksom. Alltså jag menar, jag är helt nygjord. För 3 dagar sedan blev jag en fågelskrämma. Och vet du, första dagen när jag insåg att jag var en fågelskrämma och alla fåglarna var rädda för mig, då blev jag så ledsen. Jag menar jag som älskar fåglar. Så förfärligt. Ja, jag vet. Jag kom hit med den stora stormen. Och nu kan jag inte komma hem igen. Men jag är på väg till den stora trollkaren. Så att han kan hjälpa mig hem igen. Stora trollkaren? Mm. Os. Men, va? Men då kanske han kanske skulle kunna hjälpa mig. För vet du, det är nämligen så här. Jag har nämligen en sak jag behöver. Jag behöver en hjärna så att jag kan börja tänka på massa saker precis som du och lära mig saker och förstå världen och allting. Tror du att han skulle kunna? Ja, men klart han kan! Va? Ja! Nej, men det han kan säkert hjälpa dig! Du är det? Ja! Kom! Så går vi! Okej! Hej.
Flicka. Och faktiskt hon i mig. Då var jag skogshuggare och vi tänkte gifta oss. Men hon bodde hos en gammal tant som absolut inte ville att vi skulle gifta oss och flytta därifrån. Vem skulle då städa och tvätta åt henne? Den gamla tanten, hon gick till den onda häxan Västan för att få hjälp. Och den onda häxan, hon förtrollade mig till det här. Och det som dog av min kärlek till lilleputtflickan. Jag hade inget hjärta att älska mig längre när jag såg att jag bara var ett tomt plåtskal. Men fy, vad hemskt! Det här var en sorglig historia.
Men nu är det du som följer med oss till den stora trollkaren, så att han kan hjälpa dig att få ett nytt hjärta. Vill ni det? Ja. Vill ni ha med det? Ja, ja. Självklart! Nu ger vi oss av! En tjej gick det där så där. Oj, en tjej. Här, hej! Titta, det finns lite stolar här. En strand! Ja, mysigt. Titta vad fint! Åh, titta! Jag måste sätta mig. Jag får akta för vattnet bort. Det vill inte rosta ihop. Jag kanske kan få något att dricka här. Jag vet aldrig. Jag är nämligen allergisk mot just den sortens hundar. Va? Tack. Är du allergisk mot min Toto? Toto, Toto-hundar, precis. Det är värsta sorten, har min läkare sagt. Du borde skämmas. Utom kull en liten hund så där. Fy på dig! Det är han som börjar! Nej, bort! Nej du, jag känner att du bara är en jättestor fegis. Ja, det är jag. Jag är lejon, fön till kung. Stad och munter, ganska ung. Stank och alltid genom sig. Mitt problem, jag är fri. Jag är lejon, jag är kung. Glad och munter,
ganska lugn. Snabb och tiden är strateg. Mitt problem, jag är fel. Skrämde jag Eva? Ra, ra, ra. Ingen räds utom jag. Jag är lejon, ingen kung. Hjärtat sorgset, sinnet tungt, går med mycket tunga steg. Mitt problem, jag är feg. Konstigt att du som är djurens konung är så rädd för allt och alla. Ja, jag vet. Det var, så har det varit hela livet när jag var liten och de andra lejonen ville slåss och bråka. Då satt jag bredvid och tittade på och frågade dem om jag ville vara med. Då blev jag alldeles svettig och hjärtat slog så det hördes långt väg. Jag är nog inte så tuff som jag ser ut. Oj då. Eller? Ja, men då har du i alla fall ett hjärta, min vän. Något som jag hoppas kunna få av den stora trollkarlen Os. Ja, för er är det så här förstår att vi är på väg till den stora trollkarlen Os för att få hjälp med våra olika problem och önskningar. Kanske kan trollkarlen trolla in lite mod i din kropp. Ja. För då är det lite konstigt med ett lejon som saknar kurage. Kurage? Ja, kurage. Ja, mod alltså. Ja, ja. Ja! Kom med oss! Jag vill hem igen och fågelstämman vill få en hjärna och plåtman ett hjärta. Om trollkarlen kan hjälpa oss med det kan han säkert hjälpa dig att finna mod igen. Tror du det? Ja, jag vill följa gärna med. Ja, då kan ju jag skydda er. Ja! Kom nu! Mot Smaragdstaden! Nej, det är ganska...
välkomna till Smaragdstaden. Säkra på att ni vill träffa den mäktige trollkaren. Ja! Sådär. Höger, vänster. Så och så. Bygga en gång eller två. Låt allt annat fly sin kos. Höger, vänster. Så och så. Bygga en gång eller två. Låt allt annat fly sin kos. Välkomna till landet Den store trollkaren. Ja,
Vad vill ni honom då? Vi har några väldigt viktiga ärenden. Jag ska se om han är hemma, så får vi se om han kan ta emot er. Har ni träffat honom? Vad sa han? Ja, vad sa han? Nej, jag har aldrig sett honom. Nej. Jag bara förde vidare till någon som förde vidare. Vad konstig han var. Störa mig. Vi är bara några som desperat behöver din hjälp. Jag vill komma hem igen. Jag är helt vilsen i denna värld. Om ni ursäktar, store trollkarl, så har jag en liten önskan om en hjärna. Det är väl inte för mycket begärt av en enkel fågelskrämma som jag. Jag saknar ett hjärta. Jag vill känna kärlek och värme igen. Ja, plåt kan bli väldigt kallt att leva i. Det är så att jag är lite feg, bara lite. Men jag skulle behöva väldigt mycket mod så jag kan bli djurens konung igen. Och varför tror ni att jag kan och vill hjälpa er? Därför att du är en stor och mäktig os. Och häxan Norda sa att om någon kan hjälpa oss så är det du. Jaså, hon sa så. Ja, jag ser att du har de röda glitterskorna på dig. Det innebär väl att ni har dödat den onda häxan Östan. Ja, om ni hämtar den onda häxan Västans kvast, så ska jag se vad jag kan göra för er. Ja, men hur ska vi kunna ta väst?
Jag har hört att det enda sättet att ta ifrån hennes kvast är att döda henne. Jag vet inte hur det ska gå till, för det sägs att hon har förhäxat både djuren och skogen. Det är läskigt. För jag är alldeles för fel. Och jag som är så liten orkar knappast ta ett steg. Vem ska döda henne då? Det är inte jag förstår. Vem ska döda henne då? Häxan kommer ändå att hitta er och göra er till sina slavar. Men om ni hela tiden går västerut, där solen går ner, så hittar ni henne säkert. Lycka till. Nej, jag vill inte gå först. Nej, jag vill inte gå sist. Shh, tysta. Jag hör trummor. Det är nog mitt hjärta jag är rädd. Jag är rädd. Nej, men var inte rädd. Jag ska skydda dig. Jag känner en farlig doft som blir allt starkare.
vackraste häxan som någonsin funnits. Det här är jag.
säger lilla bara till. Annars får du knäskura hela mitt palats utan att vila en endast en minut. Och dina vänner får du aldrig återse. Lejonet tänker jag göra till min häst. Hoppla! Plåtmannen, honom skruvar vi isär och reparerar tak med. Ja, men och fågelskrämman, han honom eldar vi upp. Abracadabra, abraxas, abraxas. Häxan försvann.
kappen som Dorothy hält. Ni har elaka häxans män. Ni har elaka häxans män. Häxan är rädd. Onda häxan är död. Hon smält och försvann. Så man
man kan nog säga att den onda häxan är död nu. Så här! Nu har du fått det du ville ha. Nu är det din tur att hjälpa oss med det vi behöver. Jaha. Ja, vad var det? Jag skulle hjälpa er med nu igen. Ja, men jag skulle ju få ett hjärta. Ja, jag skulle ju få en hjärna. Och jag skulle ju få mod. Och jag skulle få komma hem igen. Du lovade faktiskt att hjälpa oss. Ja, men... Är den onda häxan Vesta verkligen död? Ja, det här kom lite plötsligt. Jag måste få tänka lite grann. Du ska inte tänka på saken en minut till! Nej, man ska hålla vad man har lovat! Ja, nu får det faktiskt vara nog! Hjälp mig in! Men vem är du? Jag är den stora och förfärliga trollkaren från Os. Ja, men, se till lejonet er vänner och lugna ner sig lite grann. Jag blir så nervös. Men du är väl ingen trollkar? Shh! Säg inte så högt. Någon här kan ju höra det. Och då är du ute med mig. Jag är kanske ingen trollkar. Är du ingen trollkarl? Har du lurat oss? Ja, det kanske är så att jag är en vanlig liten människa. Människa och jättebluff! Fy! En bluff är jag, det är sant. Det får inte bli bekant. Ingen får veta, nej. Jag har själv skapat mig. En trollkar är bara jag är. Det tror alla som bor här. Tänk om de kunde se vem jag verkligen är. För 30 år sedan kom jag hit i en luftballong. Sen byggde jag med mycket slit denna paviljong. Sen byggde stan den ni ser, med smaragder vart kvarter. Tillsammans med mig är ni lumer i maskopi. En bluff är jag, det är sant. Det får inte bli bekant. Ingen får veta, nej. Jag har själv skapat mig. Bravo! Folket här i stan har trott hela tiden att du kan göra underverk. Menar du att du har lurat alla? Ja, men det var inte meningen. Att det skulle bli så här, det bara blev så. Ja, en dag när jag var ute och flög i min luftballong så steg den bara högre och högre. Ja, till slut kom jag inte ner igen. En kastvind tog tag i ballongen och jag flög ända hit till det här märkliga och vackra landet. Och, ja,
här blev jag så väl omhändertagen av lilleplutarna här, och de tyckte så mycket om mig, och de trodde att jag var en trollkarl bara för att jag kom ifrån himlen. Ja, jag ville så gärna vara en trollkarl. Ja, jag byggde sen det här landet som jag kallade för Smaragdstaden, och alla trivdes att bo här, och ja, de var så glada, och ja, men jag vill ju vara en trollkarl. Jag har mest varit inne i mitt palats och varit så rädd att häxorna ska komma på att jag inte kan trolla. Usch, du var en hemsk människa som ljuger! Nej, men jag är bara inte en bra trollkarl, för jag kan inte trolla. Men egentligen är jag en väldigt, väldigt snäll människa. Jaha, kan du bevisa det då? Men blir det någon hjärna för mig nu eller? Ja men man kan gå i skola och på universitet och bibliotek och läsa böcker och bli klok. Men också erfarenheten av livet gör att man blir klok. Din resa här Till vägen oss, där har du fått erfarenheter, och de har gjort dig till en klok fågelskrämma. Du bara tror att du inte har en hjärna, men visst har du det. Va? Härmed ska du få ett diplom. Åh, universitatis plenaris, el plurums, vägnar. Så får du ett diplom. För teknologie, doktor. Hypotenusan i kvadrat är lika med katetran i kvadrat. Nej, men jag har ju gärna, jag kan tänka. Det är helt otroligt. Ja, och du, Leon. Ja, du, Leon, du bara tror att du är rädd för att du flyr undan faran. Men att fly, det kräver riktigt mod. Och att försvara sig själv och sina vänner på resan hit, det kräver mod. Du ska få en medalj. En medalj för osedvanlig tapperhet. En medalj för mod. Trippelmedaljen! Och du, plåtman. Ja, du vill ha ett hjärta. Ett hjärta, ja. Ja, men det är ju väldigt opraktiskt och ömtåligt. Det går så lätt sönder. Du kan skratta dig lycklig att du inte har något hjärta. Jag vet, men jag vill ha ett ändå, att leva utan en. Ja, men vänta. Hjärtan växer i en miljö där tillit och kärlek finns. Och du har på er väg hit visat att du är en kärleksfull och lojal vän. Du har ett mycket stort hjärta. Wow! Tack! Titta, jag har ett hjärta! Vad fint det var. Jag har varit borta så länge nu, så de har säkert slutat sakna mig. Kan du hjälpa mig hem innan de glömmer mig helt? Även fast du inte är en riktig trollkarl som kan trolla, så kanske du kan googla. Ja, följ med mig i min ballong. Så åker vi, så släpper jag av dig på vägen. Kom. Mina vänner, nu ska ni få se den förnämsta uppvisning som någonsin skådats. Jag som kan flyga vart som helst,
ska den ge mig på en farfylld och tekniskt oförklarlig resa till den högsta stratosfären. För att konferera och slå mitt skarpa huvud i oförlika sinnade.
mina allra bästa vänner för allt ni har lärt mig. Ni är de bästa, smartaste, kärleksfullaste och modigaste jag vet. Ja, så, nu är jag redo. Bravo!
Bra! Annie! Ciao! Fate un bel lavoro, eh!